Vid många gamla prästgårdar berättas om övernaturliga händelser. Så även på Torgare. Det finns många berättelser och skrönor om andeväsen som hemsöker byggnaden. Den gamla sängen i det så kallade portansrummet börjar en kort tid efter att man har bäddat den se ut som att någon sovit eller sover där. Man kan tydligt se formen av en människa som lagt sig i sängen för att vila. När kakelugnen skulle restaureras lär muraren ha fått assistans av en osynlig medhjälpare. Men den mest kända berättelsen lär ändå härstamma från 1800-talet och ett ödesdigert kortspel. En version av sägnen lyder enligt följande. Bengt Lybeck berättar. År 1829 avled prosten Henrik Aulin och följaktligen skulle han ju begravas. Släkten hade samlats på Torgare kvällen före begravningsdagen. Gårdsplanen och området kring Torgare var smyckat med granrisar, grankvistar för att inte liket skulle komma in i prästgården. Ljusen flammade och det var mörkt. Det var som sagt i november, kanske början på december som jordfästningsdatumet var. Och för att styrka sig lite inför det stundande så intog man sprit, kanske ganska mycket dricka. Och så blev det dags att börja med djävulstyget att spela kort. Och då visade det sig att sonen till prosten Aulin kanske spelade falskt. Kanske han satt ett kort mellan plankorna och på vinden för att fuska sig till. Uppstod gräl och med slagsmål som följd. Och då är det inte frågan om man använde till och med kniven upp på vinden. Vad som hände näst kan vi bara spekulera i. Det berättas om blodfläckar på golvplankorna som inte går att tvätta bort. Härnäst blir berättelsen ännu mer häpnadsväckande. Prästen Jakob Aulin ska efter knivdådet ha förts ut i magasinet där han hängdes. Sedan ska liket ha förts till Skallas träsk och sänkts ner i det frusna träsket för att få det att se ut som ett självmord. Följande morgon hade Kronoby 2 döda präster på halsen. Det finns inga rättegångsprotokoll från händelsen. I kyrkböckerna framställs dödsorsaken som naturlig. Tidigare sa man alltid han som inte hade fått till det här välsignad död så han det här kom och hemsökte det här huset. Kanske är det prästen Jakob Aulin som hade kommit från Gamla Karleby till Kronoby för att begrava sin far.